gick vidare och utvecklades, man fick lite mer kött på benen. Och då visade det sig då att det var en man som hade utvandrat från Bjurholm i tidiga år, utvandrat till Amerika och där började som filmskådespelare. Och tydligen hade han gjort sig ett gott namn där. Nu var han en berömd skådespelare, denne som spelade mycket i Charlie Chans filmerna. Denne Werner Öven, han var ju som jag förstår då ifrån Bjurholmsbygden. Och han skulle resa hem till Sverige och Bjurholm och besöka människorna där. Och det var ju då främst släkt och vänner han skulle besöka. Och det visade sig då att han hade även släkt i Brötsbacka. Det var en man där i Brötsbacka som hette Nestor Folin. Han var skräddarmästare och hade ett skrädderi där i Brötsbacka. Han skulle ha besök och denne skräddarmästare Flodin, det var min morfar. Så där har gjort det att man har kommit in i den här rulliansen lite grann mer än vad man vanligen skulle ha gjort. Ja, dagarna gick bort och det blev klart att den och den dagen skulle ölen komma upp till Flodins. Och mycket riktigt han gjorde det. Han kom i en, vad jag kan förstå, egen bil. Men jag tror nu sen att han hade hyrt den i Stockholm. För han kom ju, enligt vad jag vet nu, till Sverige via järnvägen. Är det sant det? Ja, i varje fall. De kom upp till min morfar. Och så hade vi bestämt under de här dagarna att min mamma skulle bjuda på middag. Jag fattade henne inte varför skulle hon bjuda på middag. Men det var så bestämt, alltså, via mormor och morfar naturligtvis också. Ja, men ni kan ju tänka en ung bondmora från Brötsbacka skulle bjuda på middag till en sån här berömd man som Werner Öven från Amerika. Men det nalkades dagen och så var det dagen inne och den kom med sin bil upp på gården som jag sagt. Och dagen efter skulle de äta middag nere hos oss. Och jag tror att det låg någonting av en status i den här middagsbjudningen. För att det var ju bara gångavstånd mellan morfars och vår gård. Cirka 350 meter, 400 på sin höjd. Men lika förut så skulle de ta bilen ner när de skulle ner på middag. Och jag hade ju mina utflytt bakom rullgardinerna, bakom gardinerna i fönstren och såg att de klev in i bilen, alla de här gästerna. Bilen rullade ner ut efter Kärrvägen och åkte sakta in på våra gårdsplan och parkerade utanför Brokvisten. Och herregud vilket vrålåk. Det var rent otroligt vilken bil gubben åkte i. Men när var hyrd eller vad han var, men det var någonting alldeles fantastiskt. Det glänste och det glimmade överallt. Och så var det ju då dags för att det skulle skiva ut i bil. Och först kommer min mormor skiva ut i bil. Och min morfar kommer strax därefter. Och så kommer Werner Öven. Och här är min judeskapare. Vad tror ni det var som klev av bilen? Jo, helt vanlig människa. En helt vanlig människa. En vanlig farbror som, lite korpulent farbror som klev av. Som inte var allt för olik mina farbröder som jag träffade nästan dagligen. Jo, ett var olikt och det var klädseln.
Han var ju så inordes flådigt grön. Tjalade världen. Hopp. Det gick bra alltihop det där. Och så började det gå mot bron och skulle komma in. Och då fick jag med det enda chansen. Nu måste jag dra mig undan här. Så jag kröp upp på mitt favoritställe. Vedbänken vid spisen. I hörnet mellan spisen och spiselbörd. Och där kröp jag ihop. För där tyckte jag var skyddande. Okej, de kommer in, alla gäster kom in. Vi värde ölen, tar vid hand allihop. Pratade lite grann med dem och hopp, det var ju bra. Och vi och Fasa, ja, hur han tittar över på vedbänken. Skulle han verkligen kom? Jo, det var just vad han skulle göra. Werner är från Amerika, stor skådespelare, är på väg över golvet för att ta en pojkkvaster i bröstbackan i hand. Och där kommer han med framsträckt näve, tar mig an och så säger han, det var en fin pojke, vad heter du? Jag heter, oj, så spännande, jag heter Rolf. Okej, säger jag. Och hur gammal är du då? Ja, jag är 9 år. Jag kunde ju nästan inte prata. Det var redigt brapp, säger ölen, och så går hon tillbaka till bordsgästerna som då har placerat sig vid borden. Och så vinkar han på chauffören. Så här lite grann. Chauffören kommer fram med en portfölj, en rätt stor portfölj. Och tar hand om den här och öppnar den. Och då kommer ju nästa chock. Jag har hela mitt liv inte sett en annan flaska än en ljus glasflaska med vanlig kork. Den förvarade akvavit och allt vad det hette på den tiden. Och i denna väska fanns det flaskor av denna värld. Ingen var sig lik. Ingen hade samma färg och ingen hade samma fason. En del var rund och en del var platt. Och ja, det förstår, det var någonting för ungefär 9-årings ögon att skåla lika flaskor. Det skulle alltså vara matsupen, och då fick du välja utav dessa flaskor vad de ville ha. Och det gick väl bra. De valde och tog sina supar och ja, kanske 2, 3 och vet jag. Men det där försökte ju hur bra som helst. Ja, och sen var det dags för middagen. Jag tror mamma hade lagat till färska revbensspjäll till förrätt. Och till efterrätt skulle det vara någon plommonkräm eller blandad fruktsoppa som var mycket vanlig den årtiden. Hopp, bilden förflöt lugnt och bra. Det var inga som helst märkvärdigheter med det. Och men jag vill ändå säga det att den stund då Werner gick över golvet och tog mig i hand och pratade med mig. Det vägde betydligt tyngre än dagens mobiltelefoner och alla instrument som finns idag. Ja, det var det, jag vet inte, det var något speciellt mer som jag tänkte på.